Om du söker nya paddelskor så delar vi på Essex in dem i två kategorier. Vi har Control och vi har Speed. Om vi kikar till Control så är det till för spelaren som rör sig mycket sida till sida på baslinjen och söker mycket stabilitet i sina skor. Om vi kikar på Speed-sidan så hittar vi skor som ska vara lätta, flexibla och snabba. Det är till den spelaren som rör sig väldigt mycket på plan och söker en väldigt lätt och snabb sko. Hej, Pierre Bonfré och Victor Stjärn här, Sveriges nummer 2 i paddel. Vi har precis testat Asics senaste paddelskor. Den sko som jag har testat idag är Yellow Resolution 9 Paddel. Och det är en sko som lämpar sig bra för dig som är lite mer defensiv, gillar att försvara och som behöver stabilitet. Den skon jag har testat heter Solution Swift Paddel. Det är en lätt sko, den är snabb och flexibel och lämpar sig till den som rör sig mycket i djupled. Och Asics har tagit fram en sula speciellt anpassad för just paddel. Idag är det många spelare som har två olika skor. Ett par skor för banor med sand och ett par skor för banor utan sand. Men den här sulan behöver du inte fundera på det, utan den lämpar sig för båda bantyperna. Båda skorna vi har testat har den här unika paddelsulan. Min sko som jag har testat har en dubbelsula med en brygge emellan. Det ger väldigt mycket flexibilitet. Victors sko har istället en hel sula. Det ger mer kontroll och mer stabilitet. I paddel är det viktigt att ha tyngden på framfötterna. Dels får du mycket bättre kraft i slaget och så är du redan på väg framåt till nätet. I paddel är det viktigt att hela tiden vara i rörelse. Det är lätt att man blir stillastående och då kommer man ofta fel till bollen. Så rör på fötterna och vila aldrig. Splitstep är jätteviktigt att göra innan motståndaren slår till slag. Då är du redo för alla möjliga typer av slag. Så när du ska välja en ny paddelsko, då kan du tänka på vilken typ av spelstil som passar dig bäst. Är det till exempel control, där du rör dig mycket på baslinjen och söker mycket stabilitet? Eller är det mer på speedsidan, där du söker en lätt och väldigt flexibel sko? Yellow Resolution är toppskon på control-sidan i vårt paddelsortiment. Här har vi en sko som passar väldigt bra till spelaren som söker mycket markkontakt och mycket stabilitet. Ofta när man spelar mycket sida till sida. Om vi kollar på teknologierna så har vi först och främst en Dynawall. Och det är just för att ge den stabiliteten när man spelar mycket sida till sida. Kollar man på ovandelen så har vi förstärkt den extra och det får ge extra stabilitet. Och i snörningen så hittar vi våra Dynawraps. Och det får låsa in foten så att man inte rör sig i den. Om vi sen kollar på undersulan så har vi Essex egna paddelsula. Och där har vi bra grepp när det är både mycket sand eller lite sand. Vi har flex grooves i framfoten för att ge lite extra flexibilitet och en pivot point som underlättar när du ska göra dina vändningar. Yell Challenger är en del av control-sidan i vårt paddelsortiment. Den passar väldigt bra för spelaren som söker mycket stabilitet och markkontakt i sina skor. Ofta spelar mycket sida till sida. Om vi sen kollar till teknologierna så är det först och främst en wingwall. Och wingwallen hjälper till att ge extra stabilitet via de här sida till sida rörelserna. Även ovandelen är förstärkt för att ge extra stabilitet. Om vi kollar på undersulan så har vi vår egna paddelundersula. Den hjälper till att få bra grepp, både när det är mycket eller lite mindre sand. I framfoten hittar vi flex grooves och det får ge extra flexibilitet i just framfoten. Längst fram hittar vi även vår pivot point och det får hjälpa till med de snabba vändningarna. Om vi kikar på speedsidan så hittar vi skor som ska vara lätta, flexibla och snabba. Det är till den här spelaren som rör sig väldigt mycket på plan och söker en väldigt lätt och snabb sko. Där har vi till exempel Solution Swift FF. Det är en sko som är väldigt lätt och känns väldigt snabb på foten. Ger mycket flexibilitet också. Så är du en spelare som rör sig väldigt mycket och söker en väldigt flexibel sko så passar den väldigt bra för dig. Om vi kikar på teknologierna så har vi först och främst en mellansula av Flight Foam som är väldigt lätt och studsig känsla. Om vi sen går vidare till ovandelen så är även den väldigt lätt och andas väldigt bra. Om vi sen vänder på skorna och tittar på undersulan så har vi Essex egna paddelsula. Här har vi fiskbensmönstrat bak i hälen för att ge bra grepp. Och vi har de här flexgroovesen i framfoten för att ge mycket flexibilitet. Vi har en pivot point längst fram och det får hjälpa när vi gör snabba vändningar. I mittfoten hittar vi även twist truss och det får ge ett extra skjut när du ska springa framåt.